Då tycker jag att det här priset är ett dåligt skämt. En skandal. Det kommer skada akademin och det är en förolämpning både mot litteraturen som sådan och i synnerhet mot den amerikanska litteraturen, eftersom man hade kunnat ge detta till ett stort författarskap. Philip Roth, Joyce Carol Oates, Thomas Pynchon, Don DeLillo, hur många som helst att välja på. Och man ger det till en trubadur, om en kanske världens främsta trubadur, men dock en trubadur. Han har skapat låtar, men han har inte skapat litteratur. Jag kan inte se det här som något annat än att akademin ger efter för ett slags populism som ju på många andra områden de flesta av oss är beredda att fördöma, men det är en trumpifiering av Nobelpriset kort sagt. Oerhört deprimerande.